Står med Åsa. Kan du berätta lite grann vad ni gör här idag? Det är 2-årsjubileum. Vi firar att utställningen Lilla Stadsmuseet har varit öppen i 2 år. Vad kan man se här? Ja, i Lilla Stadsmuseet så får man se hur Eskilstuna sett ut förr i tiden. Man kan säga att det är som en resa i tiden. Så man kan följa olika platsers förändring genom tid. Jag har sett här att ni har bland annat Sigurdsristningen. Och Sigurdsristningen är ju 1000 år gammal. Så att, här kan man lära sig om saker som hände för jättelänge sedan. Och Sigurdsristningen är också så rolig att man kan faktiskt ta en liten dagsutflykt. Den finns ju utanför Sundbyholm. Och sen även tillbaka 1700-talet och Torshällan i brand och massa annat. Ja, precis nu till 3-årsjubileet så har vi faktiskt gjort nya delar utav Lilla Stadsmuseet. Och då får man lära sig ännu mer om 1700-talet. 1798 till exempel så brinner ju stora delar utav Torshällan ner. Ett Torshälla som faktiskt firar 700 år nästa år. Man kan också lära sig om att pesten kom hit 1712. Och att det Eskilstuna blev en fristad 1771. Hur långt har ni planerat? Hur länge? Ja, Lilla Stadsmuseet firar ju nu 2 år. Men redan för 3 år sedan så var planerna i full gång att göra en ny stadshistorisk utställning för barn. Och under de här 2 åren som det har varit öppet har vi arbetat tillsammans med barn som har besökt oss för att vi vill se hur upplever man utställningen, vilka saker tycker man är extra intressanta, vad behöver det förstärkas. Så att man kan säga att vi har under de här 2 åren som har varit öppet så har vi också jobbat med att utveckla utställningen hela tiden. Vad tycker barn om det här då? Ja, barnen har tyckt det varit jättebra. Vi har fått jättemycket nya besökare. Så att absolut, det har varit en stor succé. Och vi är jätteglada att vi har kunnat nå så många nya målgrupper. Barnen de har ju varit med som du berättade här och utvecklat det här. Hur har processen gått till? Ja, när vi började för 3 år sedan, då bjöd vi in barn som fick följa med till våra samlingar. Alltså där föremål som vi har, museets föremål, och också berätta vilka föremål tycker de är intressanta. Vilka delar av Eskilstunas historia vill de lära sig mer om. Sen när vi har byggt upp utställningen så har vi ju ständigt nya grupper här. Och tillsammans med dem så tittar vi också på hur rör sig barnen i rummet, vad tycker de är intressant. De har också fått rita teckningar på, alltså efter besöket, vad är det de har upplevt. Och, de har fått skrivit berättelser, lite äldre barn, om utställningen. Så vi har haft många olika metoder för att just samla in barns tankar om sina besök här. Det finns inte så att det är en sak som man tycker är allra roligast, utan för vissa så har det varit slottet som är här bakom som är det mest spännande. Andra har kanske tyckt att som där borta att fiska är det roligast. Och båten kan också vara det allra roligaste. Så att det är väldigt, väldigt olika, och vi är också väldigt glada över att det inte är så att alla barn tycker om samma sak. Där målet har varit att få en utställning som har många, många intressanta delar. För det är väldigt varierande saker som man ser. Eskilstunas historia är ju väldigt varierande också, så att det finns så otroligt mycket spännande historier att hitta. Då tackar jag så mycket. Tack så mycket.